Vi har några ord kvar på den här som vi inte har kommit till. 1337 till exempel. Det har ju ni varit. Ni är 1337 i skolan. Ni är liten. Den här dagen har varit över alla mina förväntningar. Över alla mina drömmar. När jag tänkte ut integritet på internet. Det vill jag ägna en hel konferensdag till. Och jag hoppas att det kommer i alla fall några som vill vara med och prata med oss om det. Och det var en fantastisk dag skulle jag vilja säga. Som startade där nere i keynote-sessionssalen med Jimmy Wales och Rebecca McKinnon. Som båda pratade om internet med olika perspektiv. Rebecca pratade onekligen om integritetsperspektivet. Men på en mycket högre abstraktionsnivå än vad vi har varit inne på idag. Sen hade vi Annette Holmqvist från Skolverket som pratade om Skolverkets perspektiv och hon gav ett löfte om att Skolverket ska ta fram lärarhandledningar eller stödmaterial för hur man ska närma sig integritetsfrågor. Vi fick också ett löfte från SKL att inom några dagar så ska det komma ett stödmaterial för hur man ska hantera molntjänster. Jag har sett utkastet. Det ser onekligen väldigt, väldigt bra ut. Och så följdes det upp med den som jag tycker personifierar Google Apps och svårigheterna och problematiken med att försöka få in det i skolan. Men också som visar på att arbetet med att få ett avtal är bara ett första steg. Sen kommer ju verkligheten och hur får man användning och hur resonerar man kring det. Det var Edvard Jensinger. Och så hade vi Jessica Helin från Myndigheten från samhällsskydd och beredskap som pratade om informationssäkerhet och deras tjänst ISA. Otroligt spännande för att information och informationssäkerhet det är ju ändå det ytterst handlar om. Hur hanterar vi den information som vi lämnar? Det är ju ytterst en aspekt av integritet som är central. Jag pratade om det som jag älskar att prata om, nämligen alla problemen. För jag tänker att det är de som ni i skolan tillsammans med elever och ni som jobbar med lärare tillsammans med huvudmän och kommuner och myndigheter. Det är ni som sedan brottas med alla de här fantastiska frågeställningarna och kommer fram till hur man ska bearbeta dem, knåda dem. Jag menar verkligen inte att det här är någon lätt fråga, men det är en spännande fråga, en utmanande fråga och en viktig fråga. Och vi får inte nonchalera den bara för att den är så svår att hantera. Den är viktig. Och det är viktigt att vi ger barnen och eleverna i skolan redskap för att hantera det och att vi respekterar deras behov av integritet. Sen följdes det upp av David från Google. Livslevande kom Google. De som inte går att få tag i. Fantastiskt spännande. Jag tyckte han gav spännande perspektiv på hur de resonerar kring integritet. Och vad hur de ser på integritet och att de upplever det som att de ger oss ett stort mandat. Ett stort ansvar också. Jag vill gärna peka lite tillbaka ibland och säga att ni har väl också ett ansvar. Och det har de nog. Och så var det Roger och Dylan. Far och son. Som jag har suttit till Roger satt. Som sagt, han blev mer eller mindre påtvingad av mig en kaffe. En fredagskaffe. Det känns lite som en fredags eftermiddag nu. Som jag ska skicka hem er för helgen. Och ni ska få gå hem och liksom grunna. Lite så var det för Roger också. Fast jag vet att det är måndag eftermiddag. Och en del av er ska gå till skolan imorgon eller gå till jobbet imorgon och ta tag i liksom verkligheten och vardagen. En del ska vara kvar här hos oss på internetdagarna. Alla ni, alla som råkar befinna sig i Stockholm och inte har någonting för sig mellan 5:10 och ungefär 6:30 imorgon kan smita in på min session då vi ska titta på en film som heter Terms and Conditions May Apply. Den handlar om integritet. Det är ett spännande debattinlägg.
när det kommer till integritetsfrågorna och sociala medier, Google, Facebook och den där lilla kryssrutan som finns som säger jag har läst avtalet och godkänner villkoren. De har plockat ut några av de paragrafer och tittat på dem och plockat fram exempel på hur avtalet används och inte används. Både utav stater och utav de internationella företagen. Så än en gång, jag säger det, ni kan smita in. Ni får inte säga det högt. För det är, jag får inte säga det här egentligen. Ni har inte hört det på internetet. Sen var det de fantastiska Igner-token som på så otroligt fint sätt pekar mig framåt mot det som komma skall, eller det som är vår kärnverksamhet, eller det som vi håller på med till vardags i webbstjärnan, nämligen webbpublicering, hur lärare tillsammans med sina elever publicerar skolarbete, de här otroligt små dilemmana som man befinner sig i. Hänga ut mina elever eller inte? Var ska vi börja någonstans? Hur får man dem att få respekt? Hur lyfter man deras kunskaper? Hur får man dem att bli stolta för det de kan? Hur visar man hur internet fungerar genom att jobba med dem i ett internetanpassat sammanhang? Hur blir man sökbar? Och vad blir man sökbar på? Hur delar vi den information som vi tillsammans med eleverna skapar på nätet? Fantastiskt spännande och otroligt roligt. Jag laddar redan upp för internetdagarna och mitt spår eller vårt spår om ett år. Och vi har tänkt oss att just ta Ignite Tokens utgångspunkt för att nästa år prata om webbpublicering och vad man gör på webben tillsammans med sina elever. Och här tänkte jag runda av våran dag. Ni ser lite trötta ut om jag ska vara ärlig. Det har varit fantastiskt att ha er här. Nu har ni en halvtimme när ni kan gå ut och få lite frisk luft eller ta en kopp kaffe eller dricka vatten och gå på toaletten. Jag rekommenderar sessionen om svenskarna och internet. Det är en spännande rapport. Den är väl värd att ta del av. Sen är det Fredrik Lindström. Då får vi skratta och ha roligt. Och sen är det mingel och mat. Hjärtligt välkomna. Tack så jättemycket.